Det är ett annat sätt att skriva precis samma fråga som vi gjorde nu förra rast. Det är att ha en implicit. Alltså, select förhand. From worker, comma, office. Where at är lika med office number. Ja, då är den implicita joinen klar. Men sen skulle vi ha det där med gnest. Eftersom jag redan skrivit where en gång så får jag skriva and där. Onejn är lika med gnest. Och i det här fallet så ska det verkligen vara and, för att det är ett ytterligare villkor vi lägger på. Inte bara att du ska filtrera fram så att det bara är joinen, utan vi ska även filtrera så att det är bara gnesta som kommer med som kommer. Och jag ska säga då att den här typen av join, det är vad vi kallar en vanlig join, eller inre join. Och man kan skriva här inner join om man vill vara explicit. Men det är den vanliga typen av att man kombinerar ihop det med det som det går att kombinera med. Och bägge de här fallen, alltså explicit join eller implicit join, ja, i bägge de fallen är det alltså vanlig join, vanlig inner join. Som sagt då, i en yttre join så behåller man rader som inte går att vara ihop. Och då ska vi titta på det. Det finns flera olika sorters yttre join. Beroende på från vilken tabell man vill behålla. Och om vi börjar med höger yttre join, eller right out. Då behåller man alla rader i den högra tabellen. Även alltså till exempel Moskva som inte gick att vara ihop. Och så finns det vänster ytterjoin. Då kan man gissa att det är den vänstra tabellen som kommer att behålla alla sina rader. Och så finns det full ytterjoin. Behåller rader från bägge tabellen. Om vi börjar då med höger ytterjoin. För det är det du kommer att behöva för att kunna få behålla Moskva. Då kan jag skriva så här. Select stjärna. From worker right outer join. On at är lika med office number. Det vill säga jag skriver right outer join. Höger ytter join. Man kan skriva bara right join. Om det är höger jobb så måste det vara ytterligare. Och vad är det vi får för resultat av det? Jo, det är följande. Ja. Det blir förstås samma resultat som för den vanliga jobben, men dessutom tillkommer Moskva. Så jag ritar upp vad det blir för resultat. Om ni inte vill behöver kanske inte skriva om allt det där. I och med att vi ska jobba vidare med det så skriver jag av. Ett, två, tusen, tio i minst. Två, miss. Två, tusen, tio i minst. Tre, sam. Tusen, trettio. Ja. Och så ska vi ha en fjärde rad alltså för Gnesta, eller vad säger jag, för Moskva. Alltså raden 20 Moskva. Där är frågan alltså ut senast. Ska vi ta med Office på Jo, jag har faktiskt glömt att skriva Office. Tack så mycket.
Office och sen skriver jag on på nästa gång. Det funkar lika bra. Och att det är lika. Så. Jag måste förstås ha med Office, annars blir det ju worker write out the join. Och ja, vad ska jag fylla på i de tomma rutorna med? När det nu inte finns någon roll på det, vad ska jag? Ah, det gör jag inte, jag lämnar tomt. Det vill säga, annorlunda uttryckt, så står det null igen. Vi kommer ihåg att null betyder att vi lämnar tomt. Och det jag har gjort nu, om vi ska ha den här relationsalgebra-notationen här, då har man worker och sen höger yttre joinen. Det är en fjäril med ett par små flärpar på det här viset. Att lika med ono. Och joinad med office. Och vänster yttre join. Så skriver man förstås vänster pilar eller flärpar åt vänster och full yttre join åt bägge håll. Och det händer att en del databashanterare inte har right out join utan bara left out join. Och hur klarar man sig då? Om det inte finns right out join utan bara left. Är det kört då? Eller? Du skriver väl office där worker. Ja, jag har bara lite plats på tabellen så att office blir vänstra tabellen. Nu har jag ett nytt mellanresultat här, där Moskva faktiskt är kvar. Och då kan jag till exempel jobba vidare. Vi börjar med bara enklaste, average of salary, as G, för allihopa. Men inte från, som jag sa tidigare, utan nu från den här nya, från worker, write, outer, join, office, on, at, är lika med ono. Och i en del databashanterare måste man sätta parenteser runt hela den här joinen på det här viset. Jag tror bara att det är ett standard ska jag inte ja. Ja, vad blir genomsnittslönen här då? Vad blir genomsnittslönen? Ja, det är en fråga nu. Ska den bli som den blev förut? Den plus den plus den delar till 3. Så att det är 1300. Eller ska den bli 1000? Ska vi räkna med nu? Nej, då visar det sig att det funkar som så att null, det betyder ju inte noll. Det här är ju inte en fjärde person som har lönen noll, så att genomsnittet då skulle bli 1000. Utan här står det ju ingenting. Och ska jag ha genomsnittsvärdet av 1000, 2000 och 1000, ja, då blir det fortfarande 1333. Så att det är samma resultat på genomsnittet där. Trots att vi har en rad till. För, som sagt, nullvärdet, det är inget värde. Det är tomt. Så det räknas inte med. Och om vi vill ha genomsnittslön per kontor. Ja, då kan vi göra det. Vi kan ta summan också. Dels genomsnittet och dels summan så att vi vet hur mycket pengar vi ska skicka till varje kontor. Så jag gör en ny fråga. Select. Och vad sa vi då? Om vi ska göra group by, ja, då ska vi ha med oname först. Och sen average av salary och summan av salary. Och så skulle jag göra det från worker write j
is phone at är lika med office number. Och så skulle jag med group by då för att gruppera per office name. Group by onet. Och denna SQL-fråga ger då förstås tre kolumner som resultat. Dels oname och dels average of salary och sum of salary och förra. Man kan ju skriva dit as om man vill få den kalla. Och vad var det vi sa? Vi har alltså Gnesta. Pyongyang och Moskva. Och som förut då, om jag skriver dit average och summa. Gnesta average var ju 1500 då. Och Gnesta summan blir ju 3000. Pyongyang average blir 1000,00 för att då räknar den med decimaler. Men summan är 1000. Moskva, den här återstående som nu plötsligt dyker upp igen i och med att vi har gjort en yttre jobb. Så att Moskva inte försvann redan vi gjorde. Jo, då är det ju så här att ja, vad är genomsnittet av inga värden? För att i Moskva har vi inga värden. Ja, genomsnittet av ingenting. Det blir ju inte noll eller något sånt. Det blir just ingenting, för det går inte att räkna ut. Så genomsnittet blir noll. Man skulle kunna fundera över vad summan borde bli. Men då är det gjort på det viset. Det blir också noll. Har jag inga värden och summerar ihop dem så säger man inte att det blir noll, utan det blir noll. Och det där med nullvärden, ja, det är ofta ett problem. Säg att jag bakar in mina SQL-frågor i ett program, skrivet i C eller C++ eller Java eller C-sharp eller någonting. Och så ska jag göra i ordning pengar på som jag ska skicka till de olika kontoren. 3000 ska skickas dit, 1000 ska skickas dit, men 0 ska skickas dit. Och då brukar det vara så att det är lite svårt för programmen att hantera 0, för att då är det inget värde, vilket är något helt annat än 0. Och då skulle vi istället vilja att det blev 0. Hur gör man det? Jo, istället för summa och salary, som då ger 0, det är inte någonting att summera. Så kan vi skriva på det här viset. Koa läser. Sum av salary, komma 0. Och vad är detta för någonting? Jo, koalese här, eller koalese, eller koalese, jag har inte lärt mig hur man uttalar det. Det är ett engelskt ord som betyder ungefär förtätas från dimma. Vampyren förvandlar sig till dimma och flyter in under dörren. Och sen när man kommit in i rummet så förtätas han från dimman, så står det vampyren. Ungefär samma sak är det här, att här kan någonting förtätas utifrån ett nullvärde till en nolla. Nullvärdet finns egentligen, men nollan finns. Och vad koalis eller koales eller koalese betyder är alltså att ja, det här värdet, om det blir någonting skilt från null, då tar vi det som resultat. I annat fall tar vi det som står efteråt. Så att summan av Gnesta-lönerna, ja, det blir ju 3000. Då blir det 3000 som så. Pyongyang-lönerna blir 1000, ja, då blir det 1000. Men Moskvalönerna, noll, nej, då går vi vidare till nästa värde. Då blir det noll. Så att då får vi då istället för noll här, får vi värdet noll. Okej. Då ska vi
räkna anställda på de olika kontoren och se skillnaden mellan att räkna rader och räkna värden. Är det några frågor i det som är ut det sista exemplet här? Om man har råkat köra samma namn på kolumnerna, man kallar både att för ono. Ja. Så att det står on, ono. Ja just det, då får man göra som vanligt att man skriver till exempel ja. Worker. Punkt. Ja, det heter ju att man skriver. Så att har man dubbletter så får man då skriva punkt. Tabellnamnet punkt. Thomas, om du skulle vilja ändra på nuvärdet på average salary också, ja. Skriver du in det då efter? På... Då får jag skriva det. Det vill säga, då byter jag ut den där mot en egen KRS eller KRIS. En egen sån. Att det är alltså average salary som ska förtätas ur dimman till något till exempel. Så man skriver två stycken. Det blir alltså två stycken. En egen som för varje kolumn. Okay. Om vi tar nu att räkna antalet anställda. Jag vill ha fram ett svar som säger att ja, det jobbar två stycken i Gnesta, en i Pyongyang, noll stycken i Moskva. Om jag då börjar med den här frågan. Select oname, comma, count. Count stjärna as antal from, och så kör vi den ursprungliga explicita inre join. Alltså jag skriver worker join office on at är lika med ono. Om jag skriver så här. Ja, då får jag ett resultat som till att börja med joinar vi ihop tabellerna, får det resultatet och så räknar vi hur många gånger det står Gnesta och hur många gånger det står Pyongyang. Då får jag alltså tabellen med två rader som ser ut så här. Oname. Antal. Gnesta. Två. Det är ju två Gnesta-rader där nere. Och Pyong. Yang, en pion. Men Moskva är borta för att Moskva försvann redan i joinen. Så då provar jag att skriva en yttre join istället. Så att jag får det mellanresultatet. Select oname, count, stjärna, as antal. Men nu blir det alltså from en yttre join. From, worker, right. Join, en write out join. Office on at är lika med ono. Ja, då mellanresultatet, den yttre joinen, är detta. Och då räknar vi hur många Gnesta det står, hur många Pyongyang det står och hur många Moskva det står. Så får vi antalet rader, eller vi räknar inte antalet värde utan antalet rader. En rad för Gnesta, två rader för Gnesta, en rad för Pyongyang, en rad för Moskva. Och resultatet blir följande. Oname och antal. Gnesta. Pyongyang. Och Moskva. Och det är ingenting som säger att det blir precis den här ordningen. Det kan bli någon annan ordning också. Kom ihåg det att raderna har en speciell ordning. Vill man ha någon ordning, till exempel bokstavsordning, så får man lägga på en ordning by också. Men Gnesta, två rader,
Pyongyang en rad och Moskva en rad. Ja, vad är problemet här när jag skulle ha fram antalet anställda? Ja, det ser ut som att jag har en anställd. För att jag räknar rader och det finns ju faktiskt en rad för Moskva. Så att det vi behöver göra nu är att ändra på det här med count-stjärnan. Och räkna värden. Säg till exempel att vi tar worker number här, alltså i worker. Det som kommer från worker-tabellen. Då står det ju null här för Moskva, för vi hade ingen arbetare att kombinera ihop Moskva med, så att vi tar och fyller på med nullvärden, eller lämnar tomt. Och om jag då, jag skriver vidare samma fråga, jag lägger till en kolumn här. Count Venu as antal 2. Ja, då dyker upp en kolumn till som heter antal 2. Och nu, i och med att jag har skrivit count Venu här och inte count Stjärna, då räknar jag inte längre antal rader, utan då räknar jag värden i Venu-kolumnen. Och när det gäller Gnesta, ja, Gnesta-raderna, då är det 2 värden. Pyongyang, ja, på Pyongyang-raden så är det 1 värde. Men Moskva-raden, ja, det är ju tomt där, så det är inget värde. Så det blir 0 om man räknar antal värden. Det vill säga, vi lägger på fortfarande 2 och 1 för Gnesta och Pyongyang, men 0 för Moskva. Och då blir det ju rätt, då blir det antalet anställda. Till exempel om man ska göra sammanställningen på det här viset. Då ska vi lämna. Ja, det ska vi. Kan jag sådär? Säg att vi vill ha fram en fråga, eller vi skriver en fråga som tar fram vilket lokalkontor har flest arbete. Och ja, vilket lokalkontor har flest arbetare? Gnesta, det ska stå Gnesta. Och hur skriver man en sån fråga? Ja, vi kan ju börja med att ta en annan fråga, typ vem har högst lön? Vem har högst lön? Jag skriver select VNA, vi säger att det är unikt. From worker where salary är lika med. Och hur får man fram den högsta lönen? Ja, jag skulle ju förstås kunna skriva where salary är lika med 2000. Men det är egentligen inte en fråga som tar fram vem som har högst lön, utan det är en fråga som tar fram vilka har 2000 i lön. Nästa vecka kanske lönen har ändrats och då funkar inte frågan. Så kan man inte göra. Eller jag skriver where salary är lika med 2000, så kryssar jag över det på ett sätt så att man ser att det är inte så man ska göra. Utan vi vill ha högsta lön. Och då skulle man kunna tro att jag kan skriva where salary är lika med max av salary på det där viset. Det är möjligt att det finns databashanterare där det här fungerar. Och i ett annat språk som inte var riktigt SQL, men som liknade SQL, så gick det att göra på det här viset.
Men det funkar inte normalt då i SQL, i SQL att skriva lösa sådana här aggregatfunktioner. Utan man måste baka in den i en separat SQL-fråga. Det vill säga, om jag stryker hela poängrekordet, så får man ha en sån här underfråga. Det vill säga, jag säger, where salary är lika med. Och sen här skriver jag parentes, select max of salary from worker. Så. Då kommer ju den här inre frågan att köras och ge ett resultat. Nämligen 2000, det är den högsta lönen. Och sen tar jag då fram alla arbetare, eller namnen för alla arbetare, som har en lön som är lika med den högsta lönen. Och ett alternativt sätt att göra det här är att order by, göra select worker name from worker, order by salary, och sen ta de första, den eller de första. Men det är inte alla databashanterare som har ett bra sätt att ta de första raderna i ett resultat. Det här funkar. Om vi nu då inte ska ha fram vem som har högst lön, utan vi ska ha fram vilket lokalkontor har störst antal arbetare. Var jobbar det flest personer? Ja, då får man ju göra något liknande. Jag ska alltså ta fram oname from office, where antal arbetare är lika med max utav antal arbetare. Men nu blir det plötsligt lite krångligt här, för att den här frågan som är just suddad ut, som räknar ut antalet arbetare, den var ju lite krånglig. Och hur ska jag stoppa in den här? Alltså när jag har lönekolumnen klar och färdig här, då var det ju ganska lätt att få fram den högsta lönen. Men vi har ju ingen färdig kolumn för antal arbetare. Det finns ju inte med. Då blir det lite krångligt, för vi har en ganska stor och krånglig fråga som ska stoppas in två gånger i samma här. Ja, det är lite jobbigt. Men då har vi det här med vyer. Jag kan skapa en vy så att ja, vilken SQL-fråga egentligen som helst kan få ett namn och se ut som att det finns en tabell med det resultatet. Så om vi gör så här, vi börjar med att skapa en vy som innehåller, eller som ger som resultat, office number, office name och hur många som jobbar där. Eller det räcker förresten med office number och antalet som jobbar. Vi kommer ihåg att man skriver create view as. Och sen select. Ja, jag måste ju kalla vy någonting, det hörde jag på glömma. Create view antal per kontor kan jag kalla det. Det är nog egentligen ingen bra namn, för att jag borde ha fortsatt med vad som verkar vara standard på engelska. Men då får ni veta antal per kontor. As, select. Ono, alltså office number, komma, count. Och då kan vi välja om vi ska ha den där varianten där de ska vara med eller där de ska inte med. Vi kan ju ta den varianten där de ska vara med. Count, vad sa vi, veno. From worker, right, join, office, on, at är lika med office number. Så. Det var så vi skrev förut.
i och med att vi har gjort det så har vi alltså en vy som heter antagandekontor som ser ut som en tabell. Så att om jag nu skriver select stjärna från antal per kontor, ja, då får jag ut den här trevliga tabellen. Office number, antal. Ja, jag glömde att ge ett namn till den här kolumnen, det får vi göra. Jag får skriva as antal här, för att i en vy så får man inte ha kolumnnamn som inte är några riktiga. Man måste ha ett ordentligt namn. Så jag skriver count medlemmars antal. Och då får jag ut att kontor 10 hade 2, kontor 20 som var Moskva hade 0 och kontor 30 Pyongyang hade 1. Så, nu ser det ut som att det finns en sån tabell. Och då blir allting mycket lättare. Om jag nu ska få fram, ska jag ha plats att skriva? Här kan jag få plats att skriva. Om jag nu ska få fram vilket kontor har flest anställda. Jag skriver till exempel så här. Select oname from office where ono är lik. Det får jag också börja. Jag vill ju ha med en. Thomas, mm. Ska du verkligen vara honom där ute? Vad är det du fel? Nej, jag undrar under select. View of personer as select office number. Jag inte vara office name. Ja, det blir lättare då med frågan för att jag tänkte så här att office number är nyckeln, så egentligen är den man ska jobba med ifall det skulle dyka upp ett nytt kontor i Moskva. Mm. Men det är sant, det blir lite lättare om man jobbar med office number. Men låt oss köra klart med office number här. Så att, det vill säga, jag skriver så här. Select, jag börjar med att ta fram raden med flest anställda. Select stjärna från antal per kontor. Where, vad sa du? Antal är lika med, och sen ska vi ta fram då max. Ja, jag skriver select max utav antal från antal per kontor. Sådär. Det vill säga select max antal från antal per kontor. Den delen av frågan ger ju 2, för det är maxantalet. Och om jag ska ha fram hela raden från antal per kontor där antal är lika med 2, ja, då är det ju den raden jag får. Så resultatet av hela den här frågan är uno 10 antal 2 på det viset. Då får jag fram, ja, vilket kontor har flest anställda. Nu är det ju som sagt lite tråkigt att prata om kontor 10. Jag vill att det ska stå Gnesta. Men då kan jag ju stoppa in det här resultatet i en ännu större fråga som tar fram antal. Det kan vi göra, det har vi lite plats här på. Jag skriver så här. Select one. För att, ja, jag vill ha fram one. From office. Where office number är lika med. Och nu använder jag den frågan där borta för att skriva select. Och då kan jag inte ha hela raden utan det är bara det där jag vill ha fram. Så jag skriver select one. Från antal per kontor. Where antal är lika med. Och så får jag skriva en ytterligare inre fråga. Select max utav antal från antal per kontor.
och två slutparenteser. Den där frågan, ja, select max antal från antal per kontor ger ju 2. Select office number från antal per kontor blir antalet lika med 2. Ja, det ger 10. Och select oname från office från office number är lika med 10. Ja, det ger ju Gnesta som resultat. Så den här frågan och som resultat så får jag oname Gnesta. Det vi lär oss nu, och det är meningen att det ska ha varit att när man har lite komplicerade delberäkningar inför, så går det att göra vyer av. Och för vyerna funkar ju så, det ser ut som att det är en tabell, men resultatet lagras inte, utan det här får räknas ut på nytt varje gång man använder den här virtuella tabellen som vi faktiskt är. Och vi kan använda den här lite större frågan. Och får då fram till exempel Gnesta. Och det är helt okej att definiera en eller flera nyer som delresultat i en fråga. Däremot ska man kanske inte göra en ny tabell och sedan spara ner ett mellanresultat i tabellen. Om man inte har alldeles speciella skäl för det. För att då är det ju så, dels tar det plats på disken, då kan det vara ett stora resultat mellan delresultat. Och sen ligger det ju kvar till nästa gång, då får man liksom komma ihåg att uppdatera det här ifall det har ändrats i Office-tabellen när det började. Så att vi är helt okej, extra tabeller lite mer tveksamt. Jag ska också säga en del databashanterar, till exempel Microsofts SQL Server, då kan man på ett enkelt sätt göra vyer som funkar lokalt i en fråga. Den här vyn, antal per kontor, den ligger ju den i databasen och skräver så att alla kan se den. Ja, tillsammans med de andra tabellerna. Men det kan vara praktiskt att göra en vy som bara finns i just den frågan. Okej, några frågor? Sen hade jag egentligen tänkt säga lite om update och insert, men det tror jag ni har sett redan och labbat på det. Och delete för det. Det vi kanske hinner med på slutet och prata lite om, det är om man joinar en tabell med sig själv. Och vad då joinar en tabell med sig själv? Ja, säg till exempel att vi vill kolla, finns det några anställda som har samma lön? Ja, att det finns anställda som har samma lön, det ser vi ju på att Bob och Sam till exempel, de tjänar lika mycket. Men hur ställer man en sån fråga? Ja, om det fanns två tabeller med anställda, då skulle det vara ganska lätt att göra det. Då skulle man liksom jämföra lönerna i den här tabellen med lönerna i den andra anställda tabellen. Ungefär som att när vi joinar ihop Worker Office. Och då gör vi det genom att titta på de här värdena och jämföra med de här värdena i den andra tabellen. Men det man kan göra nu är att skriva så här. Select stjärna from. Och sen kommer ni ihåg att man kan ge alias även till tabellen. Jag kan skriva worker as W1. Och sen kan jag ge en annan alias till samma tabell. Worker as W2. Då har jag två alias till samma tabell. Och vad är tanken med dessa alias då? Jo, när vi jobbar med vanliga frågor, tabellnamn, egentligen när man till exempel tittar på Worker Office, då är det ju så att man kan se det som att Worker här, det är inte bara namnet på hela tabellen, utan det är också en pekare som pekar in i tabellen och just för varje tillfälle pekar ut en rad. Man kan ju skriva till exempel sånt som Where
worker.vname är lika med boll. Och då är det ju kanske inte riktigt så att man jämför alla namnen i hela kolumnen med boll. Utan man går igenom alla worker och för varje worker så tittar man om vname är lika med boll. Och samma sak kan man se här att V1 och V2 är två stycken pekare som pekar ut två rader. Och det vi vill göra alltså få fram de kombinationer av V1 och V2 av två arbetare där bägge har samma lön. Alltså, where W1.salary är lika med W2.salary. Då joinar vi ihop worker med sig själv. Om man vill så kan man låtsas att det finns två stycken worker-tabeller. De heter V1 och V2. Ja, i så fall är det liksom inget konstigt. Då kopplar vi ihop tabell V1 med tabell V2. Enligt villkoret att raderna i V1 ska ha samma lön som raderna i V2. Och så får vi ut ett resultat som är VNO, VName, salary och at. Och sen som vanligt då, så får man ha VNO, VName, salary och at. Det vill säga det blir ju alla kolumnerna från bägge tabellerna. Det är visserligen bara en tabell, men det är också så att det är två. Och vad kommer att hända? Jo, vi kommer att kombinera ihop nummer 1, Bob, med sina 1000 kronor. Med nummer 3, Sam, som också har 1000 kronor. Och där står det 10 och där står det 30. Så att vi får fram Bob och Sam. Och sen, eftersom vi gör alla kombinationer, så kommer vi även att ta nummer 3, Sam, kombinerat med nummer 1, Bob. 10 sådär. Okej. Okay. Men så får vi faktiskt några resultat till, nämligen vadå? Bob med Bob och Sam med Sam. Ja, Bob med Bob. För att Bob har ju samma lön som sig själv. Och Sam med Sam. Och vad värre är, Liss med Liss. För att Liss finns i vänstra tabellen V1, Liss finns i högra tabellen V2. Och Liss har samma lön som sig själv. Så att vi behöver lägga på en grej till. Nämligen att vi inte jämför en person med sig själv. Och då kan jag då skriva and v1.vno, för det är en nyckel. Och den ska vara skild ifrån v2.vno. Och det där är ju skild ifrån operatorn i standardeskön, men man kan även skriva i åtminstone de flesta datorna som finns på sidan. Så, i så fall så försvinner då de här skräpvärdena här. Så att återstår gör Sam och Bob. För Bob har samma lön som Sam och Sam har samma lön som Bob. Det är alltså en självgjorda tabell. Okej, några frågor eller något? I så fall är vi klara för idag.